saker från något annat. Den far inte snett inte. Annan... Det vet man aldrig. Det är så roligt. Professor. Filmar han publiken också? Ska spritflaskan stå till den här? Ja. Professor. Satte eld på hela ön. Otroligt spännande. Har vi hällt i någon sprit? Är det någon som minns? Det gjorde vi inte. Jo, det gjorde vi. Vi hade ju trappen framme. Och sen försökte du hälla ut lite och då kom det inget. Ni får inte kasta små tändsticksaskar. Det är bara vatten i den där. Det är bara vatten i den där. Vi håller på att limma ihop. Ja, det kanske är för mycket vatten i från förra skott. Det fattas några. Det var ju pinsamt. Du tog ju professor. Ja, toppen bra. Ja, Okej, ta på er asbestbrillorna. Nu kör vi. Wow!